Hej på er! Som ni kanske känner till så idag är det onsdag och det är uppdatering. Jag tänkte kika på denna och idag är det några nya hästar som har kommit till Djurvik. Och det är faktiskt en uppgradering av den hästen jag sitter på just nu. Det är engelska fullblodet. Och jag tänkte det var lite passande att jag tog mitt gamla, då, min gamla häst och se så vi kan se lite skillnaden mellan dem. Men först tänkte jag lite att vi kunde gå in och kolla lite på hemsidan och se vad det står där. Kan vi gå in via nyheter och kolla lite. Ur vägen för det engelska fullblodet. Hej Starfam, idag utökas vår familj av en generation 3-häst med uppdaterad det engelska fullblodet som susar genom Djurvik. Ja, men då kan vi i alla fall använda den nya utrustningen. På den också. Den snabbaste hästen som finns. Visste ni att i verkligheten sägs det att engelska fullblodet är den snabbaste hästrasen på jorden? Det stämmer förstås inte på Djurvik, där alla hästraser har samma chansen att vinna våra championat. Men det är kul att veta. Denna vackra hästras härstammar från tre orientaliska hingstar och används idag mest för galopp och fälttävlan. Fullblodet är smidig och elegant och den djurvikiska galoppindustrin använder hästen med stor glädje samtidigt som sporten på Djurvik utvecklas för att djurets hälsa alltid ska komma först. Vad vi redan vet är att denna häst ska bli en fantastisk vän till vem som än bestämmer sig för att skaffa sig en. Fullblodet susar genom Djurvik snabbare än du kan tänka dig. Jag har faktiskt inte sett gångarterna på den här för jag har inte kollat riktigt in på det. Om jag jättegärna vill ha en så kanske det blir att jag får chansa på det. Det får liksom, brista eller bära så att säga. Eller bära eller brista kanske man säger. Vad är det för ras? En generation 3 version av det engelska fullblodet. Vart vi kan köpa den är, det finns två vid Marlies gård och en i Fort Pinta. Kostar 105, hallå, 850 starcoins. Vilken level? Du behöver inte oroa dig för det. Den här hästen är tillgång direkt från level 1. Så vem som helst ska köpa den. Måste man jobba? Det är inga rykte heller. Så man behöver inte oroa sig om det heller. Vilka färger finns det att välja mellan? Okej. Den här gången finns det en svart, en mörkbrun och en vit. Spännande. Japp, en vit. En mycket ovanlig häst. Ja, det kan jag hålla med om. Alltså jag har nog aldrig sett ett vitt fullblod. Alltså i riktigt livet. Så. Men okej. Okay. Häst väntar på det. Stilig och elegant. Veckans video. Ja. Sen har de ju alltid sin lilla video här. Där ska vi inte riktigt kika på. Ska vi. Ja. Nästa vecka. Det får ni kika på själva. Jag vill inte bara. The spoiler. Ja. Men vi ska i alla fall kolla på hästarna. Så då. Går vi in i spelet igen. Vi är ju som sagt i Fort Pinta. Ställer mig på stranden för det är mycket folk. Alla vill ju se den här hästen. Den här hästarna. Men här är det bara en. Så vi gör så att vi tar oss upp. Detta var en av mina första hästar. Gud, vilken gång att arm. Traven är inte vacker på den här. Så. Tycker inte jag heller. Hoppas de har gjort ett bättre jobb än nya. Snabb är den ju inte heller. Men nej. Då ska vi se. Ja, man kan ju direkt se vart de är. Inte för mycket folk, så det är ganska skönt. Här har vi den. Jag ska faktiskt göra så att jag
hoppar av och går in och kikar lite. Om folk så. Så här. Alltså, jag gillar ju detaljerna i ansiktet och så. Jag älskar såna här små detaljer. Och den har inte det här liksom, alltså, om ni kollar på den gamla ästen. Vänta, ska se om den gör det. Nu ska du vara jätteduktig och stå still bara för det. Ja, men när man rider den ofta så håller den på att skaka med huvudet hela tiden. Jag vet inte om den kommer göra det, men den är jättejobbig. Alltså, den håller på så hela tiden. Man kan ju inte ta en bild utan att den ser fåfänga ut. Skitjobbigt. Och ja, bra gjort med de små sockarna här fram. Alltså, det gillar jag. Den är inte bara liksom cut rakt av. Och en svans som ser alltså bra ut för en gång. Alltså, jag tycker inte om hur de har gjort svansen, men den här ser faktiskt bra ut. Detaljer igen. Gillat. Inte jättestort fan av den där luggen dock. Men ögonen. Jag tycker den var söt. Så, ja. Fin häst. Du kan klicka. Ja, men det var fint. Kanske lite smalare ansiktet. Jag är inte så där jättehigh på det. Jag kan se, jag är ganska snabb att läsa. Det står Adoros. Det kommer med 1, 2, 3 här. En styrka, 2 disciplin och 3 vighet. Så många hästar gör. Engelsk fullblod. Från den traditionella ön Storbritannien kommer en tävlingsinriktad ras med all formalitet och stolthet man kan förvänta sig av en mästare. En snabblad häst med oändlig energi och en känslig själ under den stolta ytan möter engelska fullblodet. Synen av ett fullblod lockar fram bilden av den brittiska landsbygden med dess buljande kullar, slingrande skogsstigar och ståtliga herrgårdar. På andra sidan Atlanten hittar vi det engelska fullblodets kusin, det amerikanska fullblodet. Mestadels i Kentucky och Tennessee. Det engelska fullblodet härstammar från 3 exotiska hingstar och importerades till England på 1600-1700-talet. När rasen parade sig med de inhemska storna skapade en genpool som definieras som definierade det snabba och eleganta fullblodets egenskaper som det är berömt för. Idag är fullblodet kända för att vara utomordentliga tävlingshästar och används ofta i dressyr, banhoppning och polo. Oavsett vad det används till kommer det engelska fullblodet garanterat att leverera med huvudet högt. Stolta hästar. Fullblodet dock står inför en del utmaningar. Då den krävande tävlingsmiljön riskerar hästarnas säkerhet för att förbättra oddsen, vilket ofta leder till skador och andra hälsoproblem. På Jovik har man dock högre tävlingsstandarder och där sätts alltid hästens välmående främst. Det engelska fullblodet är en riktig skönhet tack vare sin mule, lika välformad som på det där ordet Cumberbatch. Stora pigga ögon och höga svans. Det starka ben och muskulösa boge är en typisk kännetecken för hästens hastighet och fina rörelser på banan. Denna varmblodiga häst håller sig lugn i alla situationer och håller masken som en äkta britt. Rasen är den perfekta partnern för den strikta ryttaren som vill ha en känsla av tradition i sin rutin. Nu har vi läst den. Men ja, jag är hyfsat imponerad. Alltså, den här hästen kändes som det skulle vara en häst som var liksom alltså bara en snabbtagen häst. Liksom. Snabbt framtagen och liksom inte lagt ner så mycket energi. Det var min tanke. Jag är faktiskt imponerad att den... Den blev så bra. Nu har vi
två hästar kvar på Malis att kolla på också. Och detta är ja, den gamla då. Så ni ser ju vilken skillnad. Den här är ju mycket liksom fyrkantigare om man säger så. Åh oh, gud vad jag... Ja, vi är nästan twins, jag och den här tjejen här. Okej, okay, men då drar vi oss till Malis och kollar på dessa hästarna där. Dan, dan, dan. Jag ska också på tal om era frågor från både TikTok och Instagram. Så har jag gjort en video som jag ska göra. Jag ska bara lägga upp den. Men sedan så ska... Men vad håller jag på med? Sedan så ska... Men jag måste göra fler. Alltså herregud, alltså, jag är jättetacksam. Alltså ni skrev väldigt många frågor. Det är jätteroligt. Men det kommer ju bli... Det kommer bli några lämningstäng. Och det kan hända att... det är inte bara jag, utan jag kanske drar med mig någon. Och att det blir inte bara jag som svarar på dessa frågor. Jag hoppas att det är okej. Med er. För det är väldigt kul. Ha någonting att inte bara, menar det är både alltså roligt för mig att ha någonting att göra samtidigt som jag levlar. Okej, det gör det lite svårare måste jag känna. men jag kommer in där. Och sen också, jag menar, jag är ju själv sån att känner jag inte för jag det, ja men då gör jag inte det. Ursäkta, men det är sån är jag. Och sen så är det, jag kommer, alltså jag är ju själv varit sån, alltså jag älskar att kolla på videos samtidigt som jag levlar. Eller pratar med någon. Oj, oj, här var det ju ganska mycket folk alltså. Men, ja det här blir svårt. Okej, vi går runt. Oj, ja, det där gick fort. Och ställer oss där. Det här med att stå i hästarna har jag inte förstått. Kan jag hoppa av i så fall? Ja, okej, den där var ju söt. Gud! Alltså detaljer och jag, alltså oh my god, okej, okay, så okay. Den här kanske blir min. Mycket möjligt. Väldigt söt. Oj, hoppsan. Ja, där kom en till häst, men hallå. Måste nog stå i hästarna, så härligt. Vad händer här liksom? Men alltså ser ni? Eller alltså, har jag missat något? Jag vet bara för att det inte syns så mycket på de andra hästarna. Men alltså, den vita liksom bara puff. Här. Men ja. Okej, okay. Oh, men ska söta, alltså den är lite så där. Söta ögon, men alltså. Ja, lite sucker för den här alltså. Riktigt, riktigt söt. Japp. Nej, den var ju skitsöt. Jag vill liksom... Är det vad den skulle heta i sådana fall? Mm. En bra fråga. Kommer någon köpa den exakt just nu?
Men jag kan ju säga att japp, det kommer ju bli den. Alltså gud. Oh, helt underbar. Men det, alltså att stå i hästarna, jag förstår inte, det är så jobbigt när man vill typ gå runt och kolla detaljer. Hoppa av hästen och gå, alltså så är det bara. Jag kommer nog, ja. Jag kommer att köpa den svarta hästen. Det är jag ganska säker på. Nej, jag är säker på det. Jag kommer köpa den svarta hästen. Så är det. Jag är faktiskt alltså förvånad på ett bra positivt sätt, om man ska säga så. Jag trodde det skulle vara sämre. Men jag tyckte de var riktigt fina. Jag är inte en jättestor fan av de vita. Ja, den är udda. Alltså, visst, kanske om det... Jag vet inte. Alltså, men det var väl den som liksom... Det var för udda, tror jag. Jag vet inte. Alltså, det är någonting som stör mig bara. Jag tror den påminner mig för mycket om den här smileyhästen. Var lite för mycket skuggor i en vit häst. De skulle dragit ner lite på det där. Men annars så... Jag måste ha något att klaga på. Och eftersom jag inte vet gångarterna än riktigt. Det får vi testa sen. Jag kanske ska köpa den nu ändå. Så att vi faktiskt kan göra det. Ja, men ska vi göra det? Okej. Nu får ni vänta 500 år. Okej. Okej, det är en svart häst. Jag brukar slumpa lite tills jag kom på någonting. Det bara, ah, men det blir bra. Okej, då har vi äntligen köpt hästen och så ska vi sedan ringa hem och se hur hästisen hur den är helt enkelt. Gångarterna och vill också liksom se skillnaderna som verkligen... måste bygga upp mitt stall, tror jag. Okej, nu ska vi bara se här. Nej, men kolla, där är du. Okej. Okej, nu säljer vi dig där och så går vi och hämtar dig. Dup, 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 dup. För mig är det inget fel på skrytten. Okej, men här har vi då... jag vet inte om... Jag tror att det är generation. Detta är inte 1,5 i alla fall, det är typ 2. Och detta sista... Men detta är liksom... Ja, inte samma, men likadan häst, liksom. Kul att se skillnaden, alltså. Wow. Jag måste kolla. Det är det. Ja, det är inga skuldbord. Oj då, hade inte du några skor på dig? Förlåt.
Så. Då tar vi de skorna. Just det, nu behöver jag ta dem. Det och det och det. Vad tog... Okej, ja, då har du på dig. Oops. Med den som var där. Okej, då går vi ut. Går in till typ någon av hagarna här bara och... Eller paddock. Och kolla lite. Vacker. Lite smal i ansiktet känner jag. Nu är inte jag ju 100 på den här rasen, men ja, lite så. Detta är ju då traven. Som jag tycker är helt okej. Okay. Kort galopp. Det är helt fel. Den här känns kopierad. Ja. Osäker vad jag ska säga om det här. Det här gillar jag dock. Nu är den här level 1 så det får man ju fokusera på. Men jag menar, tänk sen när man har levelat upp den. Det gillar jag. Känns liksom som man faktiskt gungar med hästen liksom. På ett helt annat sätt än förut. Inte dåligt. Ja. Nej men overall så bra jobbat. Känns lite. Den är ståtlig och så, men just, jag vet inte, det känns som att jag kanske är helt ute och cyklar nu, men det känns lite som att alltså, huvudet är lite tunt, men annars så är det alltså I can live with it, liksom. Alltså, jag är väl inte världens fan av man och sådär, men det går ju säkert att ändra. Men en väldigt ståtlig häst och jag tycker om detaljerna. På alla hästarna. Ja. Det kommer ju som sagt den äldre modellen då. Men ja, det var allt för den här onsdagsreviewen. Ursäkta. Tack så mycket för att du tittade. Ha det så bra.